And then formen e minus ef, elikamed co multiplicerar med x minus x1 i parentes. Och bestämmer en ekvation för den rätta linjen som går igenom punkten. Och vi börjar med a. Okej, då har vi y. Det här är vårt x sub 1 och y sub 1. Så har vi y subtraherar med 5. Är lika med k är negativ 2. Multiplicerar med x subtraherar med 3. Så har vi y subtraherar med 5. Är lika med, vi multiplicerar in, negativ 2x. Och därmed 6. Och där har vi med 5, båda led. Så har vi y är lika med negativ 2x och därmed 11. Det är vår funktion b. Det här är vår x av 1 och y av 1. Så har vi y minus negativ 2 är lika med, vi har 1,5. Det blir samma x, så det är med negativ 6. Så har vi y plus 2 är lika med, om vi multiplicerar in den så har vi 1,5x. Och sen vi har ju negativ negativ, då blir det plus 9. 1,5 gånger 6 är 9. Subtraherar med 2, subtraherar med 2, så har vi y är lika med 1,5x och därmed 7. Där är c. Så det är vårt x sub 1, y sub 1, så har vi y subtraherar med negativ 1 är lika med k som är negativ 6 multiplicerar med x subtraherar med en tredjedel. Okay, så har vi y plus 1 är lika med negativ 6x, och därmed, det blir negativ negativ, och därmed 6 multiplicerar 6 tredjedelar. Så minus 1 där, så har vi y är lika med negativ 6x, då har vi 6 dividerat med 3 är 2, så 2 minus 1 är positivt.